Full jet fighter. Eller har jag fel, Tomcat? Så vet jag inte. Okej, du vet inte. Då prövar vi igen. Vilken var rätt, Tomcat? Det var min du sköt på, men jag var... Ja, alltså jag vet inte vem av er det jag skjuter på. Ni flyger på Tomcats. Är det en stor jävla fet bomb under till så är det min Tomcat. Men jag vet inte vilken som inte är rätt Tomcat ur din synvinkel. Mini på Angels 38, alltså. Bekräftar ytterligare en träff. Målet kontrollerar. Haha, det är inte den här Tomcat. Jag vet inte flera ut för mig. Jag försökte ju testa Air Combat-moden här på... Funkar den på Phoenix också? Gör den inte. Men den har väl en Dogfight-mode, tror jag? Ja, men det är typ bara Flood-mode. Du vet inte jag hur... Tar du F5-man på min rygg? Jag har någon av er, jag vet inte ännu. Oh, det var Tomcat. F5-man är väl sneak och jag är säkert på mig nu. Lost här. Jo, jag tror att PLM funkar på Phoenixen. Fan, ser man om PLM är engaged? Ja, det blir den här lilla rom-diamant-grejen. Precis som när Chester lås. Så man får titta med krysset, eller plusset, på fienden. Och så... Klickar man på knappen PLM tills den låts på. Eller håller inne här. Ah, så. Styr ni gesture-menyn med track IR, eller hur? Ja, jag gör det. Ja, jag brukar använda snabbkommandorna faktiskt. Jag tycker det är bekvämare. Knapparna alltså? Kontroll, alltså siffran. Ibland så trycker man dock fel, vilket det är frustrerande, framförallt om du stör dem. Nu är du nog för långt bort från mig. Jag har det på TV fortfarande. Så. Ah, typiskt. Nu har jag någon på TVn här. Vad hände? Bort med det just där. Sju
skjuter på friendly AWACS, det är säkert populärt. Fox 2. Chef. Fox 2. Chef. Erik, varför skjuter du upp ner din tanker? Jaha, jag tror det var AWACS. Nej, det var din tanker. Jag försökte tanka igår, det gick inget bra kan jag säga. Jag lyckas bara få kvar in en gång. Jag trodde jag hade en låsning där, men det var bara en diamant som visades. Ja, men då har man i alla fall lite koll på. Ja, hur man ska göra i dogfight och sånt. Jag lärde mig det idag på training. Jävlar. Spoin. Är det du som skjuter på mig, Iko? Ja, nu var det. Inte undra på att jag tycker. Jag tänkte att det var en F5, så jag tänkte jag kan för fan springa ifrån F5. Kommer Mach 5, fint. Hitta den där jävla F5. Men var kan F5 vara? Han är min 16 år som helst. Där hade jag kunnat hamna i en... Guns! Varför är det alltid på mig och skjuter? Kan jag inte skjuta på IK? IK är bättre på att hålla sig borta. Jag säljer bara den F-14 jag ser. Och IK sticker ju iväg och skjuter tanker. Alltså jag får ju bara låsningar på det, jag får inte låsningar på F-5. Phoenix. Motorbände. Säger jag utan att veta överhuvudtaget vad det betyder. Nej, men en vältrimmad F-5 visade sig vara en riktig trevlig sak att flyga. Men shooter RTB. Det får räcka för ikväll för min del. Ja, nu när jag fått upp farten då vill jag inte kriga längre. Jag tror någon av er... Jo då, där har vi någon som flarar fan. Det... Ah, där hade vi en annan F-14 igen. Jag har ställen ute.
Tjena. Var ska du landa någonstans? Ja, det vet inte fan. Var istället? Jag ser en bas där framme, men... Ja, den är klockan två. Registrera en chef med ställe ute. Tror inte jag har några fler. Ja, jag lämnar här. Bekräftar Stenaki klockan två. Ska vi köra direkt in eller overhead? Break. Jag kör nog rätt in faktiskt. Ja, jag kör break left. Får vi se om jag lyckas landa ordentligt. Ja. Den tveksamheten finns ju alltid när det kommer till min flygning. Jag tror jag förstörde någonting. Igen. Skvallernålen säger 10. Min kompass bara snurrar och snurrar och snurrar. Jag tror inte den klarar mer än typ såhär 5-6-7. Det måste varit den sista svängen eller något. Eller ja, jag vet inte fan. Såja, Colky. Vi lyckades stabba precis i tiden.